Prolympia, Sveriges ledande idrottsskola. HVTV presenteras av Invid. Intersport. Nybergs bil. Och Jönköpings energi. Det är fredag förmiddag och HV71 har precis haft en lättare träning här inför Örebro-matchen. Och Axel Holmström, igår var det ganska dyster stämning i omklädningsrummet efter förlusten mot Frölunda. Hur är känslan idag? Men det är såklart frustrerat och irriterat. Liksom. Det känns som att vi gör en sån jäkla bra första period, så någonstans borde vi kunna rida på den vågen och förstå vad det är vi gör bra. Och kunna fortsätta rida på den vågen resten av matchen. Nu lyckas vi ju som några gånger tidigare. Känslan är lite grann att vi slarvar bort det på något sätt. Och det är en eller två minuter där de gör två, tre mål. Och vi lyckas inte riktigt komma tillbaka till spelet. Det är första perioden efter det heller. Så att det är lite frustrerat och lite irriterat. Men någonstans tillbaka så ligger ändå en stor revanschlusta. Och en vilja och en iger att ta oss ur det här. Och försöka börja hitta vägar att vinna istället för att, som det känns lite grann just nu, att vi flertal gånger under säsongen hittar vägar att förlora. Så att, det ska väl ta med oss att det finns en väldigt stor vilja, och det är många som är frustrerade och väldigt irriterade. Och, liksom det finns inga ursäkter, det är bara liksom, det är vi som ska lösa det, och med support från fans och så där, så är det bara biter det sura äpplet och gör det bästa av situationen. Liksom, vi kan inte lägga oss ner och dö, utan det är bara fortsätta kriga, och som tur är så är det match igen imorgon. Så, komma ut med en stor revanschlusta och ta tre poäng. Det är vad vi går för. Om vi tittar på matchen igår, vad är det som händer efter en sån här strålande första period som du är inne på? Vad är det som händer i andra perioden? Vad har ni liksom kommit fram till här? Nej, men vi pratade om det i morse, och det är någonstans så där vi är just nu, läget vi är i, och vi har en sån där bra första period, så måste vi kunna förvalta det bättre och förstå varför vi är bra i första perioden, och vad det är som funkar för oss, varför vi spenderar tid i deras zon och varför vi tar oss snabbt ner dit från egen zon genom mitt zon. Och liksom, det är att vi spelar enkelt, vi håller det enkelt, vi är tydligare, vi är vältajmade för att alla vet vad alla ska göra där ute. Och det är liksom så där det ser ut när vi spelar som vi ska göra, när vi kommer överens om det. Sen kommer vi ut i andra perioden och vi börjar perioden med några sämre byten och skapar oss själva en dålig känsla. De får luft också, för liksom, de söker ju luft där efter den här första perioden, och de får ett mål och de rider lite grann på den vågen, och vi lyckas inte stoppa dem helt enkelt, och vi börjar göra andra saker mot vad vi gjorde i första perioden. Vi börjar göra det lite krångligare och inte hjälpa varandra på samma sätt, så att det är under all kritik, och det är någonting som vi måste gå igenom och prata om och försöka hitta lösningar på. Se till så att det inte kommer hända igen. Visst att de kan göra tre mål, men det är på sättet de gör det också. Utan att, liksom, det är vi som sätter dem i den situationen att de kan göra tre mål. Så att det är det som är framförallt det surt liksom, och känns frustrerat. Det är att vi som ger dem den möjligheten att göra tre mål. Och det är ju inte gott nog. Det är ett tungt läge och sådär såklart. Och när det blir så här många förluster på kort tid, hur jobbar ni liksom med för att hålla upp en form av glädje och liksom hitta positiva bilder? Man har ju varandra liksom. Det är det man får luta sig tillbaka mot och försöka hitta trygghet i det, och att vi är alla här i det tillsammans, och vinner vi så kommer många och ser jäkligt bra ut liksom, och förlorar vi så ser många jäkligt dåligt ut. Det är så det ser ut, och det är verkligheten liksom, och på något sätt så är det väl det man får ta med sig. Vi är inne i det tillsammans, vi ska ge varandra energi och försöka hjälpa varandra och lyfta och beröm och såklart även kritik liksom, och förstå att liksom, din granne åt båda hållen i omklädningsrummet är med dig i det här och känna en styrka i det och liksom, att det kommer bli förbannat skönt när vi väl har tagit oss ur det och börjar vinna och komma tillbaka och påbörja den här klättringen, så kommer det bli ännu skönare när vi har haft den här perioden innan. Det vore skönt om vi börjar med den klättringen imorgon, Axel, för imorgon är det Örebro på hemmaplan, och hur ser du på den utmaningen? Ja, men det är en bra utmaning, det är ett bra lag, det vet vi sedan innan, vi har mött dem både på försäsongen och några gånger här i serien, så att det vet vi är ett bra lag, ett skickligt lag som spelar på mycket, så mycket fart, så att
det blir en jäkla bra utmaning för oss och det skulle vara en riktigt skön trepoäng för att lyckas klippa den. Och förhoppningsvis är det något vi kan bygga på ifall vi kan slå dem på fingrarna imorgon. Det ska vi göra, det ska vi se till att göra. Kört och lycka till. Tack så bra.